Hej, Max Persson här på MrGolf.se. Jag står här på Ingarö Golfklubb tillsammans med Fredrik Lindblom. Och jag tänkte be Fredrik om lite hjälp idag för att slå längre. Alla vill slå längre, vi vet att det är viktigt att slå längre. Så Fredrik, kan du ge oss 3 bra tips för att få mer fart i klubban, längre drivar? Absolut, så att slå längre är viktigt nu för tiden. Bryson började pusha allihopa till att ta i lite mer på tourerna världen över. Kan definitivt mer längd hjälpa amatörer också, helt klart. Måste ju slå bollen i fairway eller någorlunda rakt och sen så börjar vi ta i helt enkelt. Men 3 bra tips. Så första grejen, uppställningen. Jätteviktigt när vi ska slå lite längre. Jag gillar att ha lite bredare stans. Känner att jag nästan spänner skinkorna lite mer så att jag verkligen har kontakt med marken. Vinkla upp axlarna lite. Här så jag kan verkligen slå upp på bollen. Så om jag har en bred, stabil stans, då kan jag ta i lite mer utan att jag känner att jag tappar balansen. Okej? Okay? Nästa grej är att jag faktiskt greppar lite hårdare. Det är någonting som man inte hör så ofta. Många säger att man ska greppa lös i klubban. Men man har mätt longdriving-grabbarna och PGA-tourspelare. Då har de väldigt, väldigt starka händer. Så även om de säger att jag greppar relativt lös, så är det betydligt starkare än vad många amatörer greppar klubban. Okay? Anledningen till att jag vill att greppa lite hårdare i klubban är när jag svingar mycket snabbare så är det lättare att känna lite mer vart klubbhuvudet är. Om vi börjar ta i lite mycket och greppar vi löst, då kan klubban bli lite för mycket bakom det i sekvensen. Kanske faller lite för mycket under plan. Det händer ofta för duktigare spelare. Så att om jag greppar lite hårdare har jag lite mer koll på vart bladet är och klubbhuvudet är under rörelsen. Okay? Den stora grejen jag gör när jag vill svinga och slå längre, svinga snabbare och slå längre, är att jag faktiskt fokuserar på att svinga mycket, mycket snabbare i baksvingen. Jag försöker använda hela kroppen för att verkligen svinga klubban riktigt snabbt bak. Vad det gör är att det hjälper med rotationen i baksvingen. Desto snabbare vi svingar bak kroppen, desto större rotation får vi i baksvingen. Ja. Om vi svingar långsamt här, då blir det oftast inte så mycket rotation, utan verkligen snabbt bak och snabbt igenom. En coach som jag jobbar med i USA, en 3D-nörd, han säger att man kan bara lägga till dubbelt så mycket force i nedsvingen om man jämför med den som man hade i baksvingen. Okay? Så att desto mer kraft vi kan ha i baksvingen, dubblar det i nedsvingen. Så att om vi svingar väldigt långsamt bak, då kan man inte få riktigt så mycket snabb fart i nedsvingen. Okay? Lite, ganska logiskt, lite nördigt, men så är det. Så att jag försöker verkligen ha bred stans, upp med axlarna, greppa hårdare. Och sen verkligen snabbt bak och snabbt igenom. Testa det en gång då. Ja, nu jäklar. Snabbt bak och snabbt igenom. Ja, den är okej. Den är hård i alla fall. Den är hård alla gånger. Det kan vara den hårdaste sättet i ruffkanten. Så det är helt okej. Okay. Och nästa grej då. Det är faktiskt att träna och svinga snabbt. Jag frågade några av mina long driving polare, Maurice Allen som bor i Atlanta där jag bodde förut. Och han sa att, hur ofta tränar du att svinga snabbare? Jag bara, aldrig egentligen. Så han bara, slå 40 svingar varje kväll. Allt vad du har. Skit om du träffar bollen. Och tro mig, efter någon vecka så kommer det svinga mycket snabbare. Han hade rätt, jag testade det. Det funkar jättebra. Och det är ofta därför du vet, sprinters börjar kuta nedförsbackar. Bara för liksom, så här, overspeed training kallas det. Så att det är en jättebra grej. Slå 20 bollar varje kväll, allt vad du har på ranchen. Gör det ett tag så lovar jag att du kommer svinga snabbare. Och så testa de här tipsen. Ska jag dra en till eller? Ja, jag drar en till. Ska jag driva greenen här, ja. 300... 90 meter på ettan på Ingarö. Ja, vi har hög tilltro till dig, Fredrik. Här då, nu jäklar ska jag svinga snabbt bak, okej? Okay? Oh, den där. Oh, den där är hård. Den är ännu hårdare. Ja, den har inte landat än, Max. Nej. Där landar den. Ja, nej. Testa det. 3 grymma tips. Tack så mycket, Fredrik. Tack själv.